Maria Wetterstrand är ju Sveriges yngsta och snyggaste partiledare. Betyder det att förlåt. Varför har Sverige en av de högsta ungdomslöshetsarbetsnivåerna? Tack till er som har tittat. Det finns fler klick att klicka på. Men det är tacksamt med någon som svarar som man förstår vad de säger också. Tack så hemskt mycket till juryn. Tack till Gulan Avsi för att du kom hit och vågade låta dig grillas av de här packa hundarna. Ja, det blir alltså 13 delat på 4. Det blir... Fan. 3,75. 3,66. Där har ni det. Centerpartiet fick alltså ett snittbetyg på 3,66. Fan vad knäckt jag är att jag inte klarade den här huvudräkningen. Alltså. Nu blir det eftersnack med Mats Odell och Fredrik vid grillen. Fan också, jag vet inte vem som var på grillen. Det var Ebba. Shit. Nu blir det eftersnack för grillen med Mats Odell och Fredrik. Tack så mycket. Tack. Ebba. Det är inte klokt.